Jag heter Karina och jobbar på Tibro skog- och trädgårdsmaskiner. Jag har fått en ny sändning av Aspen alkylatbensin och mycket har hänt. Först så är papptrågen borta. Nu krymplastas dunkarna ihop istället. Då blir det mindre papper och lättare hantering i butiken. En god nyhet för miljön är det också, eftersom det går åt 1 miljon papptråg per år. All papp Aspen sparar motsvarar 8 fulla långtradare med släp. Nyhet nummer 2 är att tvåtaktsbensinen har fått en ny formula. Den nya formulan ger 25% mindre rök. Även lukt och sot har blivit mindre och bensinen är långt bättre än dagens krav. Den nya formulan innehåller bland annat en ny olja. Den nya oljan har blivit bättre på att hålla sig flytande vid extremt låga temperaturer. Den förnyade bensinen skiljer sig i utseendet på så vis att den nu är svagt konjaksfärgad. Vi återförsäljare kommer att få en slip att hänga runt korken på dunken för att visa att det är en ny formula. Nyhet nummer 3 är att korken har fått en aluminiumtätning som gör att den står emot gaser bättre. Tätningen gör att ingen lukt från bensinen kan tränga ut. Och för att göra bensinen ännu säkrare vid tankning har Aspen tillförts ett antistataditiv som idag bara är krav för flygfotogen. Antistataditivet gör att risken för att få en gnista vid statisk elektricitet minskar. Andra nya tillsatser håller motorn renare och ökar bensinens hållbarhet ytterligare och minskar risken för korrosion i bränsletank och bränslesystem. Den nya hällpipen är enklare att hantera och passar alla tanköppningar. Alltså, papptråget borta, ny formula och säkrare bensin. Kort sagt, en bra bensin har blivit ännu bättre. Visst är det goda nyheter?